morgon. God morgon. God morgon. Klockan är 2:30. Kvart över två. Klockan är 2:20 på natten alltså. Och vi ska snart så åka. Snart åka. Han har sovit 2 timmar. Vi ska till Marbella. Du känner mig som en zombie. Det ränder du vill så. Ja. Nej, men så vi ska bara packa det sista och sen ska vi fara mot Arlanda. Aj, jag får inte tofsjärn. Just det, vet ni, jag har en knut här. Jag hittar inte knuten. Det är borta. Jag skojar för att ha en knut. Jag hittar den. Jag har en knut här. Som Tobias ska få klippa bort. När vi kommer till Marbella. Då blir ser med den här. Jag ska testa sista utdrag med att ha ballsärvet. Skitsamma, vi tar det sen. Snart ska vi dra. Timme, så vi går bara runt här nu och vet inte vad vi ska göra. Oj. Oj, den här är så klumpig, den här väskan. Går ut med den här värsta stora väskan. Asjobbig. Okej, nu har vi kommit på vad vi ska göra. Vi ska ta tag i en taxi och sen åka till en massa då och köpa mat. Vi ska ju bo i en villa, så vi har ju kök och allting, så vi tänkte vi köper lite mat, kunna äta frukost, middag och lite lunch helt enkelt. Vi kommer ju äta ut också, men för det mesta liksom. Så nu står han och frågar. Nu är det mycket folk här. Men jag håller på att handla fullt. Och det är så jävla svårt att veta vad man ska köpa. Allting står på svenska. Så ful vinkeln där va? Så vi har ju det runt här ute en timme. Har handlat pizza, hamburgare, jordgubbar lite, men som sagt, det är väldigt svårt att veta vad man ska köpa för att allting står verkligen på spanska. Så ingen aning om det. Jag kan inte köra nu. Hittar du? Ja. Men då, vi ska fortsätta handla på. Det är 2 timmar kvar tills vi checkar in, så det är härligt. Vi gillar våra första timmar i Marbella. Handla, storhandla. Åh, nu är vi äntligen framme. Alltså det är skitlång tid att handla det första. Det är skitlång tid att hitta hit för det andra. För att, jag vet, taxi kanske för någon visste inte vart han sedan låg. Men det är jättefint, verkligen jättestort. Det här är vår där ute terrass då. Det finns en till övervåning, men det här delen är våran. Som ser varsamt ut så här. Mysigt, så har han lagt fram lite välkomstgrejer. Jättegulligt. Kök. Vi har som sagt handlat så att, oj, frysen, nej, kylen, ja skitsamma, frysen. Sen så har vi ett sovrum här, om man vill ha. För som sagt, det här är ett rum för, eller ett hus för, vad är toalett? Skönt, då kan vi ha två olika toaletter. Nej men det är ett hus, en lägenhet för 4, och vi är bara 2. Han är precis på toa. Oj. Hej, jag filmar. Jag visar hur det ser ut. Och här är andra rummet. Med en egen toa här också. Sådär. Dusch. Oj, vad stort det var här. Nice. Är du nöjd, gubben? Men nöjd, ja. Mm, med hur det ser ut. Men den där går nog inte upp. Jo. Kanske, men de har ju ställt en sån här där, så den kanske inte ska öppnas. Va? Ja, försiktig.
Grejen är, vi har en hel dunk vatten och sen massa läsk där i. Det är därför den är så jävla tung. Den vägde ju 20 kilo innan. Jag kan gissa att den väger kanske... Vad kan den väga? Ska jag hjälpa? Jag drar bara. Men, vänta, du drar ju åt fel håll. Den måste dras hitåt. Shit, den här håller på att gå sönder. Oj, satan. Nu blir inte mamma glad. Mm. Oj, den knakar. Vi lägger ner den här och så tömmer vi. Nej, och så... Oj, åh. Okej, jag har problem. Senare här. Det var det här jag snackade om i morse. Som jag måste klippa bort. Jag trodde jag skulle ha ett... En lösemedel. Nej, vad heter bot? Jag trodde jag skulle ha en lösning till helt enkelt. Men det funkar inte. Så nu måste jag klippa. Vi har haft det här i nu i 3 dagar. Jag har gjort allt för att få bort det. Men alltså, ni ser, det är ju hur tjockt som helst. Ja, så Tobias. Kom, du ska få klippa mitt hår. Du ska klippa mitt hår. Okej, vänta, jag ska bara få upp av sängen. Upp, upp, gubbe, det är bästa dagarna. Vakna, du ska klippa mitt hår. Kom. Men kom, du måste upp. Du måste upp. Ska vi se om det inte är sex. Usch, mitt hår. Alltså det är... Panik. Jag får för fan panik. Alltså ni ser ju själva. Det går inte... Jag har gjort allt, det går inte att kamma det. Jag ska klippa. Klippa? Ska jag bara klippa? Men du måste klippa försiktigt. Ja, men vad försiktigt? Var ska jag klippa alltså? Du ska ju klippa så jag slipper... Ta inte, alltså, ta liksom där det börjar typ. Ja. Ska jag klippa den nu? Alltså nej. Nej. Nej, mitt hår. Kolla. Kolla hur mycket det här är. Nej, nej, åh nej, åh nej, åh nej, åh nej. Det är en hel jävla... Det är som en liten fågelbo. Fan, kan fatta, det här jävla toven. Jag fick inte loss den. Nej, jag vill gråta. Det är jättemycket hår. Det kan inte se bra ut där bak nu. Jag slänger den på bordet där. Nice. Nej, alltså kolla. Ser man den? Nej. Det här. Nej. Nej, nej, nej. Okej, från och med nu så ska jag klippa det. Varannan månad. Och jag ska aldrig... Icke kamma håret. För det var anledningen. Jag kammade lite hår efter jag duschade. Gjorde 2 flätor. Och sen så gjorde jag en sån här liten huvudtofs. Och sen så vart det sådär. Och det ska aldrig hända igen. Kändes det bra att klippa mitt hår? Känns det bra att klippa mitt hår? Nej. Du ser ut att njuta av det. Koncentrerat. Vad men vadå? Ah! Det kommer en bi. Du skrämmer mig. Nej men. Sluta! Skrämmer mig! Vi måste hämta våran bacon. Nu har vi varit och handlat på en bensinmack. Men vi var på en annan först. Oj, oh, jävlar. Så vi lämnade våran bacon här. För att de inte skulle typ tro att vi har snott det, för vi tog inget kvitto. Så här är det. Hur går det? Hur går det? Kommer upp eller? Ja. Här, krossa gärna in. Va? Tänk dig min fot. Vad fan gör du? Tänk dig min fot, det hjälper. Tänk dig hjälpa dig. Var ska vi nu? Hem? Hem. Hem. Vi ska hem. Så, varför lägger du mat? Nej, vi ska ta hamburgare. Okej. Ja, dyk. Är du med? Mm. Du ska göra det 3 gånger. Vänta! Så är det inte dagarna som passerar. Det är dagarna du minns.
Okej, Marbella, vad heter det? Marbella eller Marbella? De säger Marbella. Ja, de spanjorna säger Marbella. Och vi svenskar säger Marbella. Marbella är. Va? Låter mer rätt att man säger Marbella. Marbella, jag vet inte. Vi är här i alla fall, det är dag 2. Och igår så somnade vi jättetidigt, så jag glömde säga hejdå till er. Så jag slår ihop gårdagens vlogg med dagens vlogg. Och klockan är 5 redan, men vi har bara chillat här ute och solat lite grann. Jag har haft lite jobbmöten och nu är vi på väg till affären för vi ska äta tacos. Om vi nu hittar kött. Nej, vad heter det? Krydda. Krydda. Men grejen är, vi jag köpte... Jag har telefonen med mig, eller hur? Nej, jag har inte ens telefon med mig. Men vi köpte krydda igår. Han köpte baguette också. Men är det någonting mer vi saknar egentligen? Frågan är om vi inte glömde när vi packade ur dem från påsen till väskan. Ja, det kan jag kanske. Om vi bara glömde dem rakt på, vad heter det? Ja, men på golvet där ute, mitt i varuhuset. Hur som helst, det saknas. Nu måste vi gå och kolla ifall det finns här på det lilla minimarket som ligger här på nästa gata. Den här väger ton. Har du inget att säga? Nej. Nej. Vilket håll? Dit. Dit. Men var inte... Men där hon sa... Jo, hon sa nästa gata ner dit. Exakt. Måste vara. För det där tänkte jag kommer över det. Det kanske man gör. Är den på? Ja, den är på. Stäng av. Där bor vi. Hej. God morgon, god morgon. Nu är det dag 3. Okej, jag vloggar ingenting igår, men vi har bara varit alltså. Vi hängde bara här ute på våran terrass och käkade mat, solade och jag jobbade lite, hade lite möten och sådana saker, så att det var inte så mycket att filma. Men jag är här för att jag ska få ett företagsevent. Så första dagen idag, det är 3 dagar. Så nu ska vi... Oj, människor överallt. Så nu ska vi ta taxi in till stan då och... Jag ska ha min första konferens, eller vad man ska kalla det för, event. Alltså det är skitsamma, jag kommer filma lite grann, tror jag, om jag får. Och sen så, alltså det här är hela dagarna, så vi får se hur mycket, eller vad som händer efter helt enkelt. Ska vi käka lite så? Men alltså kolla här, det är så himla fin utsikt. Jättefint verkligen. Shit, jag är bara 14%, helvete. Jag är bara 14%. Okej, nu är det så här. Det är... 2 dagar sedan jag typ vloggade sist. Eller det är sista dagen på utbildningen eller konferensen eller eventet, vad man kallar det för. Men bara det, min kamera dog som ni kanske såg. Och sen har jag fullt upp. Första dagen så åt en middag ute, sen var det lite drinkar, jag kom hem jättesent. Igår så alltså var det från 9:30 till 11 på kvällen. Och idag, det är 3:e dagen, sista dagen. Så det är 5:30 idag. Men jag tänkte filma lite grann där så nu får se lite hur det ser ut helt enkelt. Och sen så... ja, så får ni hänga med på vad som händer resten av kvällen och morgondagen och dagen efter. På, om 2 dagar så åker vi hem då på kvällen, så att det är inte mycket, många dagar kvar nu. Men ja, okej, jag måste fixa mitt tå, för det här ser ju för fan för jävligt ut. Jag vet inte vad som händer där. Oh, stressad taktik om 5 minuter. Yes, klockan är 1 och vi har rast just nu, eller lunchrast alltså. Sen har vi bara 2 kvällar kvar, sen är det här eventet slut för den här resan. Nej, vi får själv tunga precis. Men vi är just nu vid stranden och försöker hitta någonstans att äta. Vi är svinhungriga. Men alltså, det är så jävla fint här. Och alla bara kollar på mig. I should fall, just go ahead, go and catch me, baby. Ooh, I live it. That's my choo-choo, choo-choo. Jag är min tå! Alltså polisen kommer, det är så sexigt.
Min tå. Gör det ont? Aj! Har du kul? Vad gör du? Vad ser du? Hook.